feelingnya Robert framför, han är som vanligt helt koko. Det är Hyllinge 13 juni. Jag har glömt hjälmen. Jag har Bengt Metz hjälm, tack så mycket Bengt. Knutstorp. Det här tycker jag är ett av de bästa arrangemangen som är faktiskt. Vi kör warm-up, träning, kval, final, final. Men det är väldigt lite bilar på banan samtidigt, det är lite tråkigt, men det, ja, det är som det är. Så nu får vi se. Och inga ändringar sen Mantorp, så det här blir ju spännande. Känns lite overkligt nästan. Det är visst en ändring, jag har ingen ABS. Jag ska testa att köra utan. Det blir spännande. Det blir jätteroligt.